Nu ska vi byta ämne. I 15 år var Peter Jezewski frontfigur i The Boppers. Han turnerar nu med ett nytt band och är fortfarande en av dem som personifierar 50-talet som livsstil. Om en dryg månad slår han upp portarna för den nya krogen Bebopaluba i Säva. Det ska bli ett mysigt ställe i rock'n'rollens Texas 50-tals tecken. Så att jag försökte utrusta efter eget tyck och smak. Starkt förknippad till musik förstås. Så att här ska folk trivas. Ja, vi har ju kört lite och haft lite folk här och stämningen har varit fantastiskt bra. Och när den är sådär bra, då brukar jag plocka fram en gitarr och så sätter jag mig vid någon bord på någon stol och lira lite sådär hemma hos, kan man säga. Det är inte helt ovanligt att folk önskar låtar och i den mån jag kan dem så kör jag. Så att det är jättemycket. Jag ibland berättar jag också lite om den gamla historien jag håller på ett tag nu då. Det är väl 36 år. Oj då, guldklocka. Så jag har väl lite historia jag kan berätta sådär när andan faller på. Att, trivsel hemma hos känsla. Ja, härligt med musik som avslutning. Nu ska vi se om väderprognosen blir glad och sol.